Han förstår inte, sa Alex. Han talar franska. Kapitel 20. Vadå, massör? Alex, du måste fråga honom, sa Julia. Ja, det är klart att jag ska, sa Alex. Han mumlade något med låg röst till pojken och försökte låta lugnande och ofarlig. Pojken torkade sina ögon med baksidan av handen. Han försökte att inte visa att tårarna hade börjat rinna. Han tittade misstänksamt på dem och sen sa han någonting tyst till Alex som lät som massör, massör. Vadå massör? Han kan väl inte vara massör den där lille, sa humlan. Han säger massör. Han talar om sin syster. Det verkar som hon finns i grottan. Såg ni ingen där inne? Nej, sa Julia ivrigt. Men det måste ha varit hans syster vi hörde då. Visst gör. Det var någon som andades där. Ah, skönt, sa Alex. Ett slag tänkte jag att hon kanske var skadad eller något. Men jag ska be att han hopar på henne. Han talade med den lilla pojken igen som nickade och kröp fram till grottmynningen. Nabila, sa han. Och så något mer på franska. Ingenting hände. Alex satte sig bredvid honom och började prata med låg, vänlig röst. Pojken andades lite lugnare nu och vågade titta upp på Alex. Hans kinder var randiga av smuts och tårar och han gned sig i ansiktet med tröjärmen. De andra slog sig ner på stenarna runt omkring och försökte se ofarliga ut. Ingenting hände på en lång stund. Till sist blev humlan otålig.